starting all this drama. It's me, bitch. Hej vibes, hoppas allt är bra med er. Idag ska jag till Tupcom i Malmö. Och jag glömde stänga av musiken. Jag älskar den här låten. Den ligger på min kanal. Kolla in den. Klicka där uppe i hörnet så kommer ni dit direkt. Jag älskar den, lyssnade om den flera gånger. Den är superbra och det känns så speciellt för just mig eftersom man sjöng den för mig i rummet där. Idag är jag Tupcom i Malmö. Jag har varit i Malmö en gång tidigare i mitt liv, tror jag. Då har jag spelat fotboll, liksom jag är AIK och sådär. Men annars har jag inte varit någonstans faktiskt i Malmö. Och jag tror att jag ska fimpa choka. Jag tycker inte det ser bra ut. Jag tror att jag tar av mig den. I alla fall, jag ska sminka mig nu. Sen ska jag dra till Jennifer, ska hon göra mitt hår. Jag ska göra om lite så här. Samma längd fortfarande, men hon är världsbäst. Hon ska fixa mitt hår. Kanske locka lite så, färgare. Perfekt, det kommer bli supersnyggt liksom. Kommer bli nytt och fräscht. Det här kommer bli superkul. Och glöm inte att prenumerera också. Fler videos kommer vi logga imorgon. Du har själva Tupcom i Malmö. Det kommer bli crazy. Han har meet and greets och signering och sånt. Så stay tuned. Ja. Va? Jag har inte berättat att för mina viewers att jag faktiskt ska vara en timme i skolan idag. Ja. Men nu blev jag exposed. Men jag försökte att inte vara duktig och sen nu liksom så bara fuckar upp. Jag var jättebra. Mm. Nu är vi framme hos Jennifer som ska fixa mitt hår. Woo! Och det här är före. Kolla på mitt hår. Man bara, vad är det här liksom? Så här supertunt. Ay, fan vad hemskt det här är, Jennifer. Alltså hur kunde jag gå runt så här förut? Jag ser ut som en luffare. Nej, men ska jag vara med? Jag säger usch. Du är bara så jävla van. Kanske, men det är nu man så här uppskattar att det finns något som heter hair talk. Nu blir jag jätteglad. Det här är mitt hår förresten. Det är så jäkla gulligt. Nej, men jag ska färga mitt hår nu, eller hur? Yes! Yes, min lilla utväxt här är inte liten då. Den är rätt stor. Det är ingenting mot vad du hade när du kom ut första gången. Just det, då hade jag utväxt upp hit ner. Ja, halva håret, någon ombre eller något slag. Jag vet inte vad det där var. Min utväxt bara tog över hela mitt hår. Jag ska lägga i färg, tror jag. Det här är färgerna. Jag antar att vi ska använda båda. Jag kommer bli Sverigeflaggan. Eller man vet ju aldrig liksom. Kolla, nu ska bli Sverigeflaggan. Sverigeflaggan. Eller ja, du lägger den gula först, eller hur? Precis. Och sen... Men jag vet inte vad jag ska... Men vad är det för att den är gul? Den är ju gul! Lite kyckling var det, va? Ja, just det. Och er allihopa, bra efter påsk. Ja. Nej. Då är det redan varit påsk, Amanda, vad fan? Attans. Jag insåg att det var snyggt efteråt. Det kommer bli en ny trend, tror jag. Nu har vi satt i alla de här aluminium... Jag vet inte vad ska vara där för att vi ska hålla värmen. Okej, kolla. Jennifer gav mig nyss världens godaste kaffe. Och det är så lite... Var det karamell macchiato? Ja. Ja, den är jättegod och den luktar supergott liksom. En sån kaffemaskin vill jag ha hemma. Ja, men typ Starbucks luktar den liksom. Och då blir man ju superlycklig i sig. Och nu ska vi ha en sån här... Visst har jag aldrig haft en sån här sak på huvudet förut? En sån här? Nej. Nej. En sån här menar jag. Vad fan? Värmepryl typ. Nu är jag ett ägg. Vi kan medge att jag är ett ägg. Japp, det kan vi göra. Vad gör vi nu? Nu tar vi bort all gammal färg. Mm. Alltså all kall färg som du har haft innan. Så ska vi lägga på ny kall färg. Så annars blir det liksom kallt på kallt på kallt. Och då blir det en matt, grå, tråkig färg. Okej, det blir en tråkig färg. Det vill man inte ha. Man vill inte ha en tråkig färg. Vad nice. Är det som neutralisering? Nej? Jo, men lite så. Ja. Kolla, man börjar lära sig. Jag kanske ska bli så frisör. Nej, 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 nej. Och så här, om några år så bara, Amandas salong. Nej, men gud. Ingen kom... hade jag inte gått. Jag förstår det. Alltså, jag kan ju typ... Jag kan knappt locka mitt hår, guys. Så att, ja. Alltså, jag... Vad tycker ni om hennes bottenfärg då? Mm, vad tycker ni? Sjukt snygg, eller hur? Jag ser inte ens, men jag tror hon drev. Så att, ja. Vad fan är det för att det är gult? Ja. Ja, kan man säga. Men vet du, vi skulle faktiskt färga gult. Det var det som var meningen. Yeah. Ja! Eller hur? The big transformation liksom. Ja, men verkligen inte alltså. Jag vet att det blir bra i slutändan ändå. Det är det som räknas tycker jag. Ja. Riktigt gul i mitt hår. Gud vad hemskt. Ja. Faktiskt. Det skiftar nästan lite rosa här också. Gör det? Nej, vad tumbler!
Nej, jag ska. Nej, för fan. Det här är så jäkla skönt. De har såhär massage. Alltså, ni kanske inte ser det, för det säger ju bara här. Om man visar liksom helheten. Så sitter jag i en massagegrej. Stol. Den är fett skön. Vad ligger du i nu? Kallt. Så då börjar jag med botten eftersom det är den som är gulast. Ja. Och sen så lägger vi... Det är den som är färgad liksom. Ja, precis. Jag och min utväxt. Struggles. Jennifer gör mitt hår snygga, spela tubkon. En vlogg idag och så kommer det bli en vlogg imorgon. Och därför måste ni såhär prenumerera, för att jag känner att ni måste liksom hänga med i mina vloggar. Ja, för fan, Amanda är ju bästa kanalen. Så kom igen nu. Precis, lyssna på min bästa frisör Jennifer. Jennifer, hon förändrade mitt liv. För grejen var att jag kom in här första gången. Om ni inte sett en video så kommer en grej här uppe i hörnet nu. Och den videon när jag färgade mitt hår, den förändrade mitt liv. Alltså man ser till och med på min reaktion hur glad jag blir. Jag typ nästan börjar gråta och jag vill inte ens förstöra mitt smink. Då är det liksom så här. Jag trodde inte hår kunde göra så mycket, men det gör ju verkligen mer än vad man tror. Det gör det verkligen. Ja, och det var liksom så här. Jag fick mycket tjockare och lite längre hår. Och jag kände mig som en helt annan människa och mitt självförtroende bara och då blev jag jätteglad. Nu får du glömma att följa Jennifer också på Instagram, så kommer du där. Och det är så många följare hon har nu. Och då tycker jag vi siktar på 5000 följare. Så ni som kollar på det här nu ska fan gå in och följa henne. Och så ska jag kolla om jag har gjort det sen. Annars kommer jag bli jättesur. Nej, det kommer jag inte. Menar, ja, jag gillar, det kommer de. Ja, men precis. Jag gillar att ha så här mål i mitt liv. Liksom. Och nu känner jag, nu siktar vi på 5000. Då blir jag jätteglad. Ja. Så vi sätter det målet, eller hur? Vi sätter det målet. Så får vi se hur det går sen. Snart är jag äntligen typ kall. Alltså det tar ganska lång tid innan jag blir kall, för att jag är verkligen såhär som blir helt kycklinggul precis när man färgar och sen blir jag, håller det varma tonen. Men det kommer bli jättefint där, Jennifer är så duktig, jag blir så glad. Just det, är jättefint här inne. Så ser det ut, här är alla färger och allting, ja, jag vet inte allt som har med allt att göra. Sen så har vi salongen, här är mina skor, där är massa produkter och sen bakom hyllan så har massa produkter och sen där borta kan man sitta och chilla. Fint takkrona, lite fint så här cute, där sitter jag, brukar titta. Så brukar hennes hundar vara här någonstans. Jag är jättetrött. Och jag får kaffe åt mig igen, så är jag verkligen gullig. Det här är nu mitt hår, kolla, oh my god. Jättefin färg. Nu har jag ingen, jag har ju hair talk i annars. Här sitter den. Så att därför har jag en helt annan längd än vad jag brukar ha. Jag brukar typ ha hit kanske, eller vad det blir. Jag vet inte, jag tror det blir typ hit. Det är så gulligt ändå. Ja. Så nu håller jag på, nu har jag satt in mitt hair talk. Och nu håller Jennifer här på att locka mitt hår. Så nu kommer det bli så pretty. Ser ni vilken fin färg jag har? Man bara, oh damn. Nyfärgad, perfekt. Så mitt hår var lite smågult för. Men nu är det så pretty det bara kan bli. Man känner sig så super fancy. Kolla nu, jag är klar. Visst är det fint? Det är så fint, Jennifer. Bästa. Vi kom nyss fram till att det är nice med så här, för man ser mina örhängen då, när det är så lockigt och så fixat det. Nu ser det så här om flik ut bakifrån också. Kolla vad goes. Så nu ser ni lite mer hur det ser ut här inne. Vad jag försökte visa förut, men det gick inte så jättebra. Kolla vad tandbörd ser ut här inne. Kolla min hårfärg, den är så jävla fin. Den är så här kall, perfekt och supersnygg. Men vi ses snart igen, eller hur? Ingen vet varför. Ingen vet varför, men åh, tack bästa. Ni får hålla utkik på kanalen, för snart kommer det. Inom kort. Hej då bästa. Hej då, vi ses. Ja, det gör vi. Nu är jag klar, så här bara Jennifer, hon är så jävla grym. Glöm inte följa henne. Hur mår ni? Bra, bra. Och vad heter ni? Ester. Och så var det lite kallt. Precis att det är klassiskt. Åh, vad söta. Jag träffar dem när jag ska gå till tåget nu. Bästa. Jag ska ta lite bilder och så, sen ska jag dra till tåget direkt. Vi sitter på tåget, vi har suttit här typ en timme tror jag, vet inte ens. Jag sitter och redigerar i alla fall, jag har ingen aning om vad du har gjort. Han har också redigerat tror jag. Vi sitter i första klass, så man får ta en massa grejer där bak. Där får man ta en massa grejer. Och det är så här, vi har tagit vatten, kaffe, vi har tagit chips. Chips. Det bästa var nog kaffet. Man bara yes. Om vi åker baklänges. Och jag mår fett i lava att åka baklänges. Det är verkligen inte min grej alls att åka baklänges. Vi ska sitta här typ 3 timmar till. Kolla, deras pendeltåg i Malmö är mycket snyggare än våra. De har till och med toalett, laddare och bord. Kolla. Nice. Nu är vi i Hyllie station eller någonting. Men det är
piper för att konstigt på de här tågen. Oj, vilket fult väder det är här. Åh jävlar. Jag fattar inte varför vi åker till Malmö när Tova inte är här. Alltså Tova har precis tagit sitt körkort. Alltså grattis henne, vilken jävla babe. Hon måste verkligen ska jag grattis henne för att hon är så värd sitt körkort. Jag är så avis på henne för att hon har tagit körkortet, inte jag. Kolla, de har till och med konstiga. Alltså deras pendeltåg ser ut som våra i Stockholm. Bara att de är typ lila. De är rätt coola faktiskt. Vårt hotell ska ligga, oh my god, det är där borta. Eller Jesper som stod där borta, så vet jag inte om man kan lita på det. När vi var i Halmstad så stressade vi sönder. Vi skrek åt Jesper och allting, stackaren. Alltså, ni förstår inte hur rädd jag var. Alltså, hon skrek, hon verkligen, hon blev så jävla sur på mig. Ja, för att jag var så stressad. Och om man inte hann med tubkombussen fick man inte åka tub. Och jag bara, Jesper, måste skynda oss. Det var typ jag bara, vi måste gå ner nu för de kommer åka utan oss. Det var typ en minut kvar. Och käften! Och käften! Okej, vi kan dock ändå åka ut. Det blåser! Nu är vi på Malmö Arena Hotell, det är där vi ska bo. Nice. Woohoo! Alla är redan anlänt här, men det var för att jag skulle gå i skolan och grejer. Fuck, vad blåser! Vad fan är det för att skitväder? Vi är framme snart och jag ser ut som ett fucking ägg! För att det blåser! Hej! Men gud, oj! Hur mår du? Åh, men jag mår bra. Nej men gud, tack du med, vad söt. Nej, jag ser ut som ett ägg tycker jag. Nej, tycker inte du det i kameran? Nej, det är jättefint. Åh, du med, vad gullig det är. Är du från Malmö? Nej, jag är inte. Åh, vad kul. Ofta folk känner jag mig i Malmö. Fan vad glad jag blir. Jag bara, fan vad goals. Var ska du? Hur mår ni? Det är bra. Jo, men jag mår bra. Kan ni filma? Ja, absolut. Självklart. Absolut. Okej, jag kanske... Oj, jag har på min kamera så jag kan ju hälsa på den om ni... Hej, hej. Nu är vi på vårt hotellrum. Oh, nice. Kul. Nu är sängen så här delad igen. Jag vet inte vad jag säger om det. Vilken fin utsikt. Oh my god, där borta. Är det... Bort är där Öresundsbron. Till Danmark. Frågar du mig? Visst är det det? Oh my god! Är ni på Tubcon? Oh my god! Och det roliga är att där är mitt ansikte. Där ska föreställa Jesper och Jesper. Kolla vad ful jag är. Vi ska signa sådär många lådor i. Det kommer inte gå. Jag kan inte skriva. Just det, jag har ingen autograf så det här kan bli lite jobbigt. Hallå, de har ju inte skrivit mitt namn. Kolla på det här. Det här är det värsta jag har sett. Jag har haft problem med det här hela mitt liv. Amanda Lundberg. Jag har haft problem med det hela mitt liv. Och jag tänkte för en gångs skull så gör jag mig själv småkänd. Inte småkänd men lite så här så folk vet liksom vem jag är. Och för första, alltså så ändå. Så får jag heta Lundberg. Jag heter Lundberg ända sedan jag gick typ så här i 6 år. Så har jag alltid fått heta Lundberg, Lundqvist, Lund, jag vet inte vad. Lund, allting. Jag heter Lundgren. Till och med Jesper har fått en accent på sitt E. Oh my god, det är så fucking oväder. Alltså det blåser som fan. Nu ska vi till Donken för vi ska äta. Jag beställde en sån här djurskog. Det är en sån där. Jag vet inte varför började men det stod i alla fall någonting sånt. Och så beställde jag en sandel. För jag gillar att doppa så här mina pommes i själva sanden. Så vi har kolasås såklart. För jag älskar kolasås. Jag känner inte på choklad idag. Tog med oss all mat till hotellrummet så vi ska äta. Vad sa du Jesper? En double QP cheese. Cute. Jag tog den här. Eller hur Jesper, nu ska vi sova. Yeah. Yeah. Och nu ska vi upp imorgon så glöm inte att kolla då. I love you so much. Puss och kram.